morsa har blivit så jobbig sen han skaffar sin nya fåniga hobby. Nu är det inte bilbanor som gäller, inte dataspel med kano eller slangbäller heller. Nej, inga såna roliga grejer, han tänker bara på tjejer. Det är en hobby som tycks handla mest om temperatur, för han sjunger i ur och skur. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het, Elisabeth. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het. Brorsan säger att hon glöder, och vilket hemskt och otäckt öde. Ser hon en katt och tänker, åh jag vill klapparna, så måste hon ju först ha på sig grytlapparna. Och aldrig kan hon leka kull, för brännskaderiskens skull. Hon kan aldrig äta glass innan den hunnit smälta, men det bekymrar inte bror, han fortsätter att älta. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het, Elisabeth. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het. Het? Hur då, så att man bränner sig? Jag undrar hur den stackars flickan känner sig. Har hon feber? Är hon alltid svettig? Kan man ställa en kastrull på hennes huvud och koka spaghetti? Släpper hon ut ånga? Är det här någonting som drabbar många? Men brorsan hör inte på, han svarar inte alls. Han sjunger bara samma tjatiga vals. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het, Elisabeth. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het, Elisabeth. Elisabeth är det bästa jag vet, hon är otroligt het.